Kim Demoni heter jag, konstnär och har egentligen alltid ritat. Ja, men det är bra att ha en utmaning och blanda den med kreativitet. För då är det en evighetsprocess. Det är fortfarande en utmaning idag och jag hoppas att det är en utmaning om 10 år igen. Ja, jag har bott här i 25 år och jag tycker den här idén med street art är väldigt bra. Det blir ett lyft för hela kvarteret. Vi har blivit så väldigt väl mottagna. Alla är jättepositiva, det är glatt, vi har mycket folk i rörelse. En unik situation för streetarten i Sverige att vi har arbetat upp det här konceptet så bra och alla är som är på banan direkt. Mitt namn är Tim Timmey. Men fantastisk Borås är en jätterolig stad med ofantligt mycket offentlig konst. Jättekul. Det har även inspirerat mig då som har varit här och liksom bara wow, var man än vänder sig och vrider i denna staden så är det ju ett konstverk. Jag har målat framför mig, det var snyggt tycker jag. Väldigt vackert. Och Borås, det blir vackrare och vackrare. Vi såg fram emot detta. Det ser ju väldigt bra ut det de har sysslat med och gjort. Så att vi är nöjda och glada. Jag heter Mikael Rickman. No Limit är ett bra initiativ som Borås stad har förstått. Att man kan liksom försköna staden och ge staden ett mervärde genom urban konst. Det är jättekul, det är 8 kids på gång nu som har jobbat här en stund på väggen. Som testar olika material och bara kör. Jätteroligt att se. De är väldigt självgående, man bara ger dem och så liksom kör dem. Fast de kanske aldrig har gjort det här förut, så det är underbart att se. Det är någonting som imponerar väldigt mycket på mig. Hur man kan få proportionerna, stå uppe på stegen och göra saker där man får helheten. I år så är det nya är ju att vi gör det tillsammans med Artscape, vilket är fantastiskt roligt att ha ett samarbete med någon som är så pass stor aktör inom street art-kulturen. Superspännande utmaning att få lov att omforma något så framgångsrikt som No Limit. Jag skulle vilja säga att alla konstnärer levererar till 100 av sin högsta förmåga. Riktigt kul och grunt att se att de konstnärer vi har valt ut verkligen gör sitt allra bästa. Det känns jättekul att vara här. Vi har verkligen blivit väl mottagna. Jag tycker det är väldigt kul och jag är glad att man har gett möjligheten till människor att kolla på de här olika konsten. Jag heter Malin Bobek Tada och jag har läst här på Textilhögskolan. Det är jättekul att få komma tillbaka till Borås där jag har pluggat tidigare och få ta med mig det som jag nu har utvecklat till att skapa tillbaka hit till stan där det började. Så jag känner att just att måla offentligt har byggt min personlighet och det är nästan det jag är mer tacksam för än vad jag egentligen målar för jag skäms inte för mig själv.